Hej, vi är en del av arrangörerna för Projekt Lazarus. Andreas, vi har Emily och Frans. Jag tänkte visa en liten film. Det är alldeles för lite tid. Jag är inte klar. Du vet vad du har fått att röra med. Jag är döden. Jag kan inte ge någon respit. Men jag har inte pratat med mina barn. Jag har inte upprättat ett testamente. Några veckor kan jag väl få. Du förhandlar med det oundvikliga. Jag hoppas att du inser det meningslösa i det. Men någonting måste jag ju kunna göra. Någonting. Snälla, ge mig en chans. Psst, han är inget partiskydd. Det är lugnt, du kan ta honom! Nej, det funkar inte. Det funkar inte. Men fram, kom igen! Jag går, ty jag vill bliva kvar. Men vad ser jag? En flaska sluten i min älsklings hand. Jag ser att gift hans unga liv har slutat. Du Nidske, dricka allt och icke lämna. En ensam liten droppe kvar. Så låt mig kyssa dina läppar. Nej, det behöver du inte. Det är lugnt. I got this. Att komma, jag helar dig två kroppen. Men vad fan, jag var så jävla immersed. Vadå, förväga inte. Fy jag wasteade 2 månader på dig. Men jag skulle få ligga. Är det inte dags att du skaffar ett riktigt jobb nu? Du kan inte få det här att handla om mig. Hur kan det inte handla om dig? Det är du som sätter barn till världen. Det är inte jag som har bestämt att vi ska leva i det här samhället. Men vi har 4 barn, vi har inte råd med till nu. Väx upp lite. Men bara om du har lite tålamod så kommer du att... Men det här är ju inte rätt live. Vad är det? Det här är det sämsta livet någonsin. Får man spara den här?